Vi befinner oss lite i problem här. Vi sätter ner en AA-mina, det första vi gör. Så ser vi till att den fungerar. Mål nedkämpat. Vi måste ta tillbaka punkt C. Och så landade någon på oss. Det var ju jävligt surt med tanke på att vi kanske hade behövt överleva. Vi får se om spanpunkten finns kvar. Det gjorde den. Bra. Punkt L mot alla punkter. Motståndare nedkämpad. Granat! Goddammit. Sätt upp en till sån där ifall fiendens flyg får för sig att dyka upp. Vi måste rensa bottenvåningen om vi ska lyckas ta den här platsen. Bra, egen trupp lyckades nedkämpa. Egen attackhelikopter hjälper också till. Fientlig attackhelikopter på vägen. Då får vi hoppas att vår AA-mina gör sitt jobb. Jo då, fientlig helikopter nedkämpad. Vi skulle egentligen behöva en medic. Jag vågar inte riktigt hoppa ner utan en medic. Vi har neutraliserat C och Bravo. Fienden ankommer med stridsfordon i lobbyn. Huset där verkar vara rent från fienden. Samma sak med huset där. Jag tror faktiskt att vi hoppar neråt där. Och tar en främre position på Bravo för att nedkämpa fiendens... fordon. Fiendens fordon nedkämpat. Får hålla utkik efter flera av fiendens... Där! Fiendens fordon. Leder in robot mot målet. Träff i målet. Ännu en robot. Vi fortsätter skicka robotar. Träff i målet. Jag tror inte vi har sådär jättemånga robotar kvar bara. Jag tror att... har vi riktigt jävla otur så börjar vi få slut på dem. Och vi har inte någon i närheten som faktiskt kan förse oss med mer ammunition. Men vi har i alla fall skyttar på taket där. Så vi kör lite mera fallskärmshopp i stadsmiljö och avancerar mot A. Avancera och granat. Det är jätteviktigt att vi just nu hamnar i skydd. Laddar om. Fienden var på bottenvåningen. Det kompenserar vi för genom att gå runt. Om vi kan. Kan vi gå runt så... Oh crap, stridsvagn! Gå runt var kanske inte världens bästa idé med en stridsvagn där. Vi hann dessvärre inte tillbaka fort nog. Och vi hade inga raketer som kunde hjälpa oss på den punkten. Fienden hade dessutom raserat punkt C så att... På den punkten har vi ingenting att hämta. Vi träffade, hoppar... Leder in pansarvärn mot fiendens fordon och det gick så där. Jag kan inte gnälla över hur det gick där faktiskt. Utan vi får helt enkelt till att hålla bättre utkik på vart fienden finns.
Och försöka vara lite snabbare med att ta skydd. Inte för att det nödvändigtvis hjälper. Alltså Battlefield 4 är ju intressant på det viset att mycket går att förstöra. Så att bara för att du har tagit skydd betyder ju inte att det skyddet faktiskt hjälper. Fienden nedkämpad. Avancera. Ah, han tog tydligen hämnd för gammal raket. Jag såg honom inte ens vart han var. Bra, vi har tagit området. Vi ser till att öppna våra shutters. Jag hoppas det där... Jag vet inte vem bil det där... Åh oh, fan, det där var... Det var nästan blå om blå där. Med tanke på att... Fan också! Precis när jag hoppade in i den också! Jag menar, det hade faktiskt kunnat vara en bra manöver. Men bilen var tydligen för skadad för att det skulle duga under någon längre period. Fiendens helikopter, vi siktade för högt. Fiendens skyttar har hoppat ut. Fiendens skyttar till vänster. Fiendens skytt nedkämpad. Utgår från att det finns fler i området. Vi tar terräng. Fienden bemannade pansarvärn rakt fram. Och fienden sprang ut. Vi följer efter vår kamrat här. Nej! Du får inte! Sluta skjut på mig! Herregud vad de här verkar vara fokuserade på att sätta. Så, då fick vi dig. Vi springer tillbaka ner. Håll. Vi ska se om vi kan hålla den här positionen någorlunda åtminstone. Jag tror inte. Nej. Han spawnade rakt där och plockade oss på nära håll. Finns inte så mycket att argumentera med det faktiskt. Vi gjorde vår skada på den punkten. Dessvärre så verkar det som att vi är tillbaka knuffade på andra sidan vattnet. Med åtminstone en av våra stridsvagnar utslagna på. Det är lite intressant. Jag har spenderat en hel del tid på den här kartan. Och det intressanta är hur lätt man lär sig hitta på dem. Det tar inte så där jättelång tid innan man faktiskt vet exakt vart man ska och allting sånt. Så det är ändå på en rätt stor karta alltså. Redo, ta till dig. Där hade vi egna prickskyttar som verkade snabbt nedkämpade. Vi sätter ner en AA mine i händelse av helikopter. Vi får också vara väldigt försiktiga här. Så om inte glaset finns kvar så är det här verkligen att balansera. Vi tar en titt på kartan. Fientligt stridsfordon det hållet. I stadsskytte så tenderar det alltid att vara en bra idé att nedkämpa stridsfordon uppifrån. Fienden har helt enkelt inte förmågan att bekämpa skyttar på tak. Det är lite därför man oftast vill skicka in infanteri för att... Klart. För att rensans... typiskt. Vi blev nedkämpade av en prickskytt. Det klarade faktiskt rätt bra
8:e plats på vårt lag. Och dessvärre så klarar vi oss inte så bra generellt, utan jag tror att vi kommer förlora den här matchen. Inte för att det spelar någon roll, det är Battlefield, alltså det som gör Battlefield 4 intressant är att jag aldrig någonsin, förutom möjligtvis i vissa fall av Rush, har brytt mig om huruvida jag vinner eller förlorar. Utan det liksom spelar oftast ingen roll, utan det, vad som betyder någonting är, har man haft kul? En frustrerande match är inte kul, men man kan vinna en frustrerande match också. Samtidigt som en rolig match skiter man i om man vinner eller förlorar. Rush är annorlunda, men det är därför att Rush fungerar på ett annorlunda sätt. Hittills skulle jag säga att den här matchen faktiskt har varit väldigt underhållande. Egen stridsvagn, vi följer... Ah, typiskt. Fientlig stridsvagn fanns där också någonstans bakom röken. Det hade antagligen hjälpt om vi hade sett honom, så att vi hade kunnat understödja vår egen stridsvagn där, men... Fientlig helikopter, den behöver vi nedkämpa. Vi behöver nedkämpa hela besättningen också eftersom den där helikoptern fick för sig att landa. Vi behöver hoppa neråt. Någon riktade in en raket mot... Men kan du snälla... Tack så mycket för din medverkan. Det där var lite frustrerande att bara missa. Fientlig eld kommer från David. Fiendens skytt var inte förberedd utan försökte leda in roboten. Egentligen borde vi byta till vanliga minor istället. De tror jag skulle vara lite mer kraftfulla på den här kartan just nu. Ah, där fick vi till och med chansen. Vi blev plockade av en prickskytt, så jag tycker vi helt enkelt byter till vanliga minor. Så, vi byter till slammerminorna som är de lite lättare, lite enklare att använda. Och så byter vi till Bravo och spärrar av bro. Åh, oh, crap. Alltså han var ju inte ens dold, det är det som är det störande. Han var inte ens dold, utan han stod rakt upp och ner. Och jag såg honom inte, vilket var jättefrustrerande. Vi får en chans till. Han är fortfarande på samma plats och nu fick han hjälp av ett stridsfordon. Alltså Battlefield 4 innehåller jäkligt mycket av det här också. Det är verkligen så. Jag tror att vi prövar David istället. Och så var det någon som sköt på oss från en beväpnad pansarbil. Fortfarande jäkligt mycket här vid David. Jag är inte bekväm med att röra mig härifrån från skyddet innan jag vet exakt var fiendens positioner är. De håller på att ta David dessutom. Så jag håller mig gärna gömd ett litet tag. Och inte lusar in, vilket jag har gjort senaste gången. Att rusa in har inte direkt varit någonting som hjälpt mig dessutom. Vi avancerar in i byggnaden i alla fall. Vi är i skydd. Egen pansarbil. Eller stridsvagn. Precis, jag såg honom inte. Här matchen har verkligen vänt sig på ett personligt plan också. Det gick så mycket bättre i början bara.
Vi hoppar på våra kamrater på... Så! Där! Nu fick vi någon. Bra. Vi kanske inte borde springa upp som världens jävla mähä dock, utan kanske faktiskt hålla oss här, ta flaggan, skydda trappan. Se till att vi spelar lite bra istället. Bra, vi fick den och squad order followed. Skydd nu! Vi fick två träffar på stridsvagnen i alla fall, vilket är bra under omständigheterna. Jag exponerade mig lite för mycket där. Dessutom, det fanns inte så många andra ställen som det kunde gömma sig en skytt på. Så. Jag är inte bra med stridsvagnar, men jag tycker att nu så får vi nästan ta en själv där ett tag. Det här kommer säkert inte gå bra, men förhoppningsvis så går det lite bättre i alla fall. Så vi har just nu Shell och Guided Shell ombord, samt en KSP-skytt. Guided Shell innebär att vårt främsta mål är att betrakta som andra stridsvagnar. Vilket inte gick särskilt bra, därför att vi hade en stridsfordon med robotar ombord. Som sagt, jag är inte bra med stridsvagnar. Flyg är mera min forte. Och då inte helikoptrar, utan riktigt jäkla stridsflyg. Det är... Jaha. Så bra gick det på den punkten. Finns en fientlig stridsflyg. Det där var tydligen ett av våra. Det var tur att jag inte satt en robot i honom. Nej! Att vi dör av stridsvagnar verkar vara den moderna melodin just nu. Vi hoppar upp på David. Ser om vi kan försöka undvika att ytterligare än en gång bli nedkämpade av en... Robot iväg, men den kommer inte träffa. Ja, vårt lag har absolut förlorat den här rundan, men som sagt, det spelar inte så stor roll. Jag har haft kul. Det som spelar en roll här i världen. Prickskytt nedkämpade. Någonting finns åt det här hållet. Vi får se om det är någonting vi... Nej, det var till en egen stridsvagn. Jag förväntade mig att det skulle vara fientlig. Jaja. Stridsbåt! Leder in robot mot stridsbåt. De lyckades se oss även bakom den brinnande bilen. Inte illa. Och våra försök att leda in roboten mot stridsbåten gick sådär. Ja, någon annan lyckades i alla fall avsluta jobbet åt oss. Så då är det inte dåligt. Vi tar skydd och försöker identifiera vart vi blir påskjutna ifrån. Antagligen någonstans där vid bron. Båtar i skydd. Avspanar området. Okej, vi har fått order att anfalla C. Vi får se om vi lyckas ta oss över vattnet. Så länge vi gör det borde resten vara en enkel sak.
Det tar terräng. Det där hade kunnat gå bättre. Jag borde vara varit mer försiktig och det var jag inte. Bara sådär smått störande, men... Nu går det bara fruktansvärt illa för oss. 22-29 totalt. Jag hade hoppats på att kunna vända det här för egen del, men tydligen så verkar det inte... Det finns någon större lust för det. Ah, någon skjuter på oss. Vad artigt av dem att annonsera det i förväg. Antagligen så skjuter de från bottenvåningen. Det kommer inte där under. Det är en robot mot mål. Vi borde kunna ta oss till... Ja, det kunde vi. Motståndet nedkämpat. Någon satte en granat i oss som tack för det. Se om killen som satte granaten i oss fortfarande är kvar här någonstans. Det vore kul att... Goddammit. Skydd! Här går det inte bra för oss. Vi hoppar till David och ser om vi inte kan hjälpa till med stridsvagnen som verkar här i. Det var ju aningen störande bara. Det är sånt som verkligen kan slänga av en groove. Jag insåg precis att så som vi beter oss just nu så är det en inbjudan till att bli skjuten. Jag tror att det finns en viss risk för det till och med. Han är vår. Japp, vi förlorade. Men det var bra spel.